Hej! I denna videon så vill jag prata lite om struktur och filhantering och varför det är så himla viktigt att som programmerare ha bra struktur och verkligen hålla koll på de filerna som man arbetar med. Var de ligger på hårddisken och hur man sparar. Om man inte tänker på detta så leder det till ganska mycket frustration med filer som försvinner och kod som måste skrivas om. Så här tänkte jag visa ett sätt om hur ni kan strukturera upp era filer som ni jobbar med i Java, i IntelliJ, på ett sätt så att det blir lätt att handskas med dem och att ni alltid har dem tillgängliga när ni öppnar IntelliJ och det blir lätt att hoppa emellan era projekt som ni arbetar med. Och dessutom så hoppas jag att ni kommer få bättre koll på var era filer ligger på hårddisken och dessutom så kommer vi använda oss av OneDrive för att se till att de filerna som vi har hela tiden är backuppade till cloudet så att även om er dator skulle försvinna eller gå sönder så finns de där. Och dessutom, om ni skulle besluta er för att kanske jobba på fler än en dator så kan ni jobba mot ett ställe på molnet och ha tillgång till alla era filer från alla era datorer. Så yes. Om vi då tittar på det här projektet just nu så har jag visat er ett dåligt sätt att jobba på. Och det är att jag har skapat en mapp här på mitt skrivbord som heter Programmering 1. Och här ligger då mina filer och i det här fallet ligger mitt projekt här. Men allt eftersom vi börjar jobba med mer och mer projekt så kommer våra filer öka och då är det bra att skapa en sån här struktur som hela tiden man har med sig. Man sparar jättemycket tid på det. Okej, så om vi tittar på vad jag vill spara mina filer. Så på OneDrive Academedia så har jag redan en mapp som heter Mina Java-projekt och jag rekommenderar att ni skapar en liknande. Här inne så vill jag skapa en mapp. Här vill jag skapa en mapp som heter Java lektionsinspelningsprojekt eftersom det är ett beskrivande namn på vad de här projekten som jag jobbar med åt er har att göra med. Ert namn på den mappen som ni behöver ha bör kanske vara programmering 1 och sen en mapp inuti den mappen som heter projekt och där inne så har ni mappar med namnen på de projekten som ni jobbar. Men det vi vill fundera på eller det vi vill tänka på det är att vi lägger alla våra mappar i då OneDrive så att vi har dem backuppade. Och man kan använda andra cloud-lösningar som till exempel Dropbox eller Google Drive. Men i det här fallet så visar jag hur man arbetar med OneDrive. Efter jag skapat den här mappen som heter Java lektionsinspelningsprojekt så vill jag kopiera sökvägen. Och sökvägen hittar vi här inuti utforskaren om vi trycker här uppe. Då kan vi se att den här mappen ligger under hårddisken som är C-kolon, användaren Josef och då min OneDrive. Jag väljer att kopiera den här sökvägen för då har jag en genväg att kunna komma hit väldigt snabbt. Sen går jag in i IntelliJ. Och i det här fallet så väljer jag att skapa ett helt nytt projekt som jag kommer använda för att hädanefter lägga alla mina nya projekt inuti. Så jag säger nytt projekt. Och sedan så ska det här projektet sökväg. Det här jag nu kan klistra in sökvägen som jag tidigare kopierade. Och namnet då på mitt projekt i det här fallet ska vara det första projektet som jag jobbade med, vilket var berättelsen. Så jag skriver berättelsen och
I det här fallet så vill jag inte ha med någon sample-code, för jag kommer att kopiera in mina tidigare Java-filer i det här projektet. Så nu väljer jag faktiskt bara att ta create. Ah, här ser vi att jag kan inte använda o, e, ö. Okej, så jag väljer att döpa detta till berättelsen. Jag vill öppna det i det här fönstret och då ser vi att just nu då så har jag här i min utforskare eller i projektvyn i IntelliJ mina filer i berättelsen. Om jag högerklickar på den här mappen så kan jag komma till var detta ligger i utforskaren. Och här ser jag att jag har två mappar nu. Detta är ju lite confusing. Ja just det där med E funkar inte, men den lyckades skapa den ändå, så jag kastar den mappen och fokuserar på den här. Så detta är berättelsen, det är det första projektet som jag jobbade med. Och nu så vill jag faktiskt, nu vill jag skapa nästa projekt på samma ställe. Så jag tar nu och högerklickar här uppe och tar File, New och väljer modul. Och varför någonstans jag vill spara den här modulen, det är inte i berättelsemappen, för då kommer jag få en mapp inuti en mapp, utan jag vill spara detta i min rotmapp för mina projekt i Java. Och namnet på det här projektet eller den här modulen ska vara frågespotten. Och då får det bli frågesporten i det här fallet. Jag vill inte ha sample code, jag trycker på create. Om jag nu öppnar de här projekten så ser vi att jag har en SRC-folder i båda två av de här projekten. Och i den här SRC-foldern, det är här jag kommer lägga mina Java-filer. Så jag väljer just nu, eftersom jag faktiskt inte har berättelsen kvar, så väljer jag högerklicka på SRC-foldern och ta en ny Java-klass. Den här Java-klassen får heta berättelsen. Och nu vet jag att jag använder E, men jag tror att det kommer fungera. Och här inne så behöver man alltid ha main-funktionen. Eftersom jag inte hade sample code nu så får jag skriva det för hand. Så main-funktionen skrivs som public static void main. Och här har vi string, en array. String stavas med stort S. Och sen har vi args. Och här har vi då måsvingarna. Nu väljer jag att skriva koden för någonting. Till exempel här då, detta är berättelsen. Herregud, ska det vara så svårt? Så. Och så väljer jag att testa så att det här körs. Och då ser vi att det kom fram här nere att detta är då berättelsen-projektet. Nu väljer jag att gå in i frågespotten och skapa en ny Java-fil här också. Och den här Java-filen ska heta frågesporten. Nu väljer jag faktiskt att gå till min tidigare frågesporten-fil och kopiera koden där. Och jag kommer ihåg att den filen låg i programmering 1 på projekt 1, SRC och frågesporten. Och jag väljer att öppna denna i IntelliJ. Nu valde den att öppna detta i Visual Studio Code. Så jag går tillbaka till IntelliJ, tar File Open och går till skrivbordet. Förlåt att det går lite snabbt just nu. Men jag vill egentligen bara öppna frågespotten här. Och efter jag öppnat frågespotten vill jag faktiskt bara ta den koden som jag hade i frågespotten och kopiera den. Sen kan jag faktiskt stänga ner projektet och klistra in koden i frågespotten. Nu ska jag bara se så att allting följde med. Jag ser här att jag har min main-funktion. Och jag tittar här nere och ser att det är två måsvingar som avslutas. Nu ska jag se om jag kan köra frågespotten genom att trycka på run här.
Och då ser vi att frågespotten faktiskt kom upp här. Och för säkerhets skull väljer jag bara att testa och svara på den första frågan. Och det verkar funka. Och nu vill jag bekräfta att det här funkar genom att stänga ner båda fönstren och trycka på berättelsen och stänga av och köra berättelsen för att se, ja, detta är berättelsen. Så på det här sättet så kan vi se att vi kan ha flera projekt under IntelliJ samtidigt. Vi kan ha alla våra filer sorterade i projektvyn. Och om vi kommer ihåg om vi vill veta var vi har lagt våra filer och var på hårddisken våra filer ligger, då kan vi se det på högerklicka på berättelsen då och ta öppna i Explorer. Och då kan vi se här inne att vi har alla våra projekt under mina Java-projekt, Java lektionsplanering och här har vi alla projekt som vi jobbar med. Och nästa gång vi skapar ett nytt projekt som jag nu kommer döpa till test 3, då kan jag bara skapa det genom att ta en ny modul, döpa detta till test projekt proj 3 och sen vill jag vara noga med att inte spara detta i berättelsen utan i själva rotmappen och så trycker jag create. Och då kommer vi se här i vänster att vi kommer få alla våra filer strukturerade under projektvyn. Och det blir väldigt lätt att hoppa emellan de olika. Så jag väljer också att skapa en ny Java-fil här som jag döper till projekt 3 test. Och då kan vi se att om jag vill ha tillgång till berättelsen behöver jag bara dubbelklicka på berättelsen, men om jag vill ha tillgång till frågespotten, då kan jag bara komma till frågespotten. Och det blir lättare för mig så här, och allt eftersom jag öppnat dem så kommer jag få flikar här. Och allting ligger i dess olika projektmappar. Och det här, om ni håller koll på strukturen så kommer ni spara mycket tid och det kommer bli lättare och därmed också roligare att jobba med programmering. Man behöver inte jobba på det här sättet, men man behöver jobba på det här sättet. Det var allting för struktur och hålla koll på sina filer. Ni kommer i programmering 1 behöva lämna in era uppgifter för att få betyg. Och de uppgifterna som ni kommer att behöva lämna in, det är era Java-filer. Jag har inte kommit överens med Ehab om detta än, så det kan hända att vi ändrar och vill ha mer inlämningar av er. Men ni kommer bli tvingade till att lämna in de filerna ni jobbar med i programmering 1 för att kunna få betyg. Och om ni tappar bort filerna som ni jobbar med, då är det faktiskt era problem. För ni måste lära er att jobba med era filer på ett professionellt sätt. Och här har ni ett exempel på hur ni kan sätta upp det så att det blir så. Så filstruktur och filhantering. En lektion som faktiskt inte bara har med programmering 1 att göra utan egentligen alla ämnen. Håll koll på era filer. Det blir mycket lättare och roligare att arbeta med de tekniska ämnena i gymnasiet och i arbetslivet på det sättet. Tack så hemskt mycket. Hej då.